Hej hörni, ni vet ju att jag hänger på World Water Week den här veckan och i korridorerna så kan man träffa egentligen vem som helst, bland annat vår miljöminister Karolina Skog. Jättekul att du ville vara med. Ja, roligt att få vara med. Ja, välkommen till kanalen. Jag hörde på ditt anförande i morse under öppningen av World Water Week att du pratade en del om mikroplaster, om plast. Mm. Och det är någonting som jag har pratat med er om tidigare. Mm. Och därför så vill jag bara fråga dig nu när jag fick chansen, hur Sverige jobbar för att minska vårt utsläpp av mikroplaster och plaster i naturen. Ja, det första som vi har gjort det är att våra myndigheter, framförallt Naturvårdsverket, har jobbat med att ta reda på var kommer mikroplasten som finns ute i haven ifrån. Mm. Och de släppte en rapport i juni och de säger då, konstaterar att den största källan det är vägar. Vägar, ja, okay. Alltså däcken slits mot asfalten och då blir det både från asfalten och från däcken slits det av partiklar. Mm. Rinner ut när det regnar ut i bäckar ut i haven. Det är den största källan. En annan stor källa är konstgräsplaner. Konstgräsplaner består nästan alltid av gamla däck. Just det. Som han har delat upp i små partiklar. Små partiklar. Mm. Också när det regnar så rinner de ut ute i åar, floder, vatten, haven. Sen har vi en annan källa som inte är så jättestor men vi ska ändå arbeta med. Och det är mikroplast i kosmetika. Okej. Okay. I liksom mascara och i så här lotions och allt möjligt. Precis, så då finns det ju, man skiljer på två sorters kosmetika. Kosmetika som sköljs av, duschkrämer och så. Peeling. Ja, precis. Där kan det vara mikroplasterna det. Ja, men till exempel i peeling. Sen finns det också i annan kosmetika. Glitter kosmetika exempelvis. Just. Men ibland också lotion, liksom bara där för att fylla upp. Ja, exakt. Och där har vi identifierat att det är inte den största källan. Mm. Men det är någonting vi kan göra någonting åt. För det är ganska enkelt att ha annat än plast. Mm. Man kan ha små bitar av skal till exempel istället. Istället, ja. Så vi kommer faktiskt förbjuda mikroplast i kosmetika som sköljs av först. Det är så bra. Och sen tittar vi också på vad vi kan förbjuda i all kosmetika. För det är helt enkelt onödigt. Mm. Och min bild är inte att konsumenterna liksom vill ha plast i sitt smink direkt. Utan man vill ha bra smink och bra produkter. Precis. Jag tror att många kanske inte är medvetna om att det är mikroplaster i. Nej, så tror jag att det är. Och vad bra att du tog upp det. För jag kan tänka mig att många som tittar använder smink. Mm. Vet du när det kommer att bli förbjudet? Nästa år, i juni, så hoppas vi att vi ska kunna förbjuda de mikroplaster i sånt som sköljs av. Sen måste vi jobba vidare på annan kosmetika, för det är ganska komplicerat att skriva de här lagarna, men vi jobbar på det. Jag förstår det. Kan du säga någonting om varför liksom, plast och mikroplaster i naturen är så dåligt? Ja, ett stort problem är när det kommer ut i hav så tror fisk i havet att det är mat. För att det fästs, liksom, när det är i havet så fäster det andra organismer på, så börjar det lukta och smaka och så äter de det. Mm. Men det underhåller uppenbarligen ingen näring. Nej. Så det blir som en svält när de äter det istället för riktig mat. För det fastnar i tarmar och så vidare? Ja, det går nog rakt igenom dem ganska mycket. Mm. Men det innehåller ingen näring. Nej, just det. Så det blir som en, det är som att äta sand. Men det tänder upp utrymme, ja. Ja, eller hur? Det tar upp utrymme inom dem. Så det blir som en svältdiet. Precis. Och sen är det också på till de här mikroplasterna så dras det kemikalier som finns i vattnet. Ja, och när det är klart. Då fisken äter mikroplasten så fastnar kemikalierna i dem. Mm. Så det är också ett sätt där vi får in kemikalier in i fiskar och i däggdjur för all del i haven. Mm. Och sen uppe i näringskedjan, för vi äter ju, kan det komma in i människor också genom fisk? Det är svårt att veta. Än så länge så hittar man mikroplaster mest i lever och så, i fiskar, men inte så mycket i köttet. Men forskarna säger att det kan vara så. Det kan vara så. Att det hamnar i det som vi äter också. Men det vet inte riktigt ännu. Mm. Jag tänker att vi, så här, jag ska utmana Karolina. Därför att på Instagram så heter Karolina cyklar. Mm. Det är många Karolina där, men nu vet ni verkligen vad miljöministern heter. Så. Vi ska faktiskt rita cyklar. Ja. En cykel var. Och så ska ni få rösta sen på Instagram vilken som blir coolast. Vi coolast? Kör. Ja, coolast. Eftersom du är miljöminister så får du en grön penna. Tack. Och eftersom det är World Water Week så får jag en blå.
Jag tror vi får gå lite närmare igen. Jag undrar om vi hamnar i fokus. Nej, nu. Nu. Ett block till dig. Ja. Ett block till mig. Det finns bara en regel. Mm. Nej, två faktiskt. Två. Vi har ungefär en minut på oss. Okej, okay, snabbt. Och man får inte tjurkika på varandra. Mm. Mm. Då ja. Ja, mm. Nu kör vi. Jag går på en liten konstnärlig variant här på något vis. Jag inser att jag inte vet några detaljer på cyklar. Nej, vad finns det på en cykel? Det är fan väldigt svårt, hur hänger de ihop? Ja. Det är den stora frågan. Man vet att det finns hjul och man vet att det finns saker, men hur hänger de ihop? Jag kan redan konstatera nu att min är fruktansvärt ful. Jag tror att det har gått ungefär en minut. Ha? Är du klar? Ja, klar. Okay. Jag tänker att jag klipper in en bild här så att ni får se sen hur de ser ut. Ja. Men wow! Alltså du kommer ju vinna, det syns inte nu, men jag kommer klippa in. Avslutningsvis, tack för att du var med i tävlingen. Eller ja, i tävlingar kan man väl säga. Ja, kul! Jag tänker så här, det är ju val snart. Ja, nästa år. Tror du att miljö och klimat kommer bli en valfråga? Alltså känns det så? Jag vet inte. Förra gången det var valrörelse så var det väldigt lite prat om miljö och klimat den gången. Ja. Jag hoppas ju verkligen att denna nästa gång så kommer vi prata mer om miljöfrågor, klimatfrågor, vatten, plast, avfall. Men om för att det ska ske så är det nog viktigt att det är många som frågar om det och lyfter upp det som en central fråga. För det brukar vara svårt att få utrymme att prata miljö och klimat i valrörelsen, tyvärr. Precis. Så ju mer vi frågar, ju bättre. Ja. Tack för att du var med i den här videon, Karolina. Mm, tack. Hej då. Jag tyckte att vi hade roligt. Ja, men jag tyckte att vi hade kul. Jag får göra mer av detta. Ja, hallå. Vad alltså, hur snygg blev inte den här? Faktiskt. Den var bra. Den visar fart. Fart.